God morgon allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Om jag pratar lite lägre i den här videon så är det för att Fredrik och hunden ligger och sover. För jag ska till jobbet om en stund. Och jag hade tänkt att spela in två videor nu på morgonen. Och det första som vi ska spela in idag är Revolution Conceal Lock Define. Och det här blir en recension. Jag vet att den här är ganska sen, men jag har verkligen hunnit testa den i några månader. Så det är ju i alla fall jättebra. Men jag hann aldrig när vi var i Göteborg och så. Och nu är det många som har frågat om det igen. Så jag tänkte att jag skulle göra ett wear test på den här dag. Därav att jag sminkar mig så här tidigt, du vet, och filmar och så. Jag tänkte göra ett wear test under tiden jag är på jobbet idag. Jag är iväg ungefär... Jag kommer vara iväg ungefär 10 timmar, så ni kommer få en uppdatering bara idag. När jag kommer hem från jobbet liksom, från att nu tills jag kommer hem så är det 10 timmar. Och det här är i alla fall Revolutions Conceal Lock Define Full Coverage Foundation. Och foundationen ser ut så här. Nu ska vi se om jag kan få någon fokus, jag tror att ni är i fokus. Och det är en glasflaska med roséguldsdetaljer. Väldigt lik Conceal Lock Define concealern. Sedan kommer den också med en sån här gigantisk doe-foot applicator som du kan direkt måla på ditt ansikte. Så länge du är ren om ansiktet innan du håller på och så, så tycker inte jag att det här är en jättebakteriehärda liksom. Men jag har tagit fram lite information här från Revolution som jag tänkte prata mer om. Jag har beställt min Revolution Conceal Lock Define från revolutionbeauty.com, som är Revolutions egna hemsida. Och det är ingen tull eller extra avgifter för att det ligger i Storbritannien. Så, nu ska vi se. Den här kommer, jag räknade nyss, jag tror att jag förstod att den kommer i 24 färger. Helt okej range, väldigt bra range för att vara ett så här lite billigare drugstore-märke. Och, nej men bra tycker jag. De säger också att man kan använda den här till highlight, contour och conceal. Den är också vegan, cruelty-free, paraben-free och oil-free. Spontant så tycker jag att det här är en helt okej foundation. Den kostar för över 10 pund om inte jag sa det. Jag tycker att det här är en helt okej foundation. Jag tycker om den så pass mycket. Mitt enda problem är att den lossnar lite på näsan. Men nu har inte jag testat den här återigen på någon vecka, två kanske. För att jag helt enkelt inte har hunnit. Och jag vet inte riktigt hur den känns just nu. Men jag kommer i alla fall att ta på mig, eftersom det här är mer en recension. Och inte så mycket... en first impression, det är det absolut inte. Jag har använt nästan hälften av en av flaskorna. Jag kommer i alla fall använda MAC Strobe Cream under. Det är enligt mig en ganska torr foundation. Den är oil free. Jag producerar inte direkt några egna oljor eftersom jag är torr. Så att den är ganska torr på mig. Så jag kommer använda Strobe Cream ifrån MAC under. Använd primer of your choice. Jag använder alltid primer. Strobe Cream är min favorit. Jag har den här i färgen. Nu ska vi se här nu då så att jag säger rätt. Jag tog fram listan för det också. F1, och det här är för fair skin och en neutral underton. Och den andra är i F6.5. Och då tänker ni vilket jävla hopp. Men det är inte ett stort hopp. Det är bara det att det är nästa, vad ska man säga. Det här är i alla fall för light skin med yellow underton. Så att jag tog den ljusaste i neutral. För att när jag är som alla blekast, som nu, så är jag mer, jag kommer antagligen blanda dem idag, så är jag mer neutral eller rosa. Och ju brunare jag blir, desto mer gul blir jag. Och det här var liksom nummer två i den gula varianten. Jag hoppas att ni förstår. Jag tycker att Revolution har en jättebra så här förklaring. Vet man vilken underton man har och ungefär om man är fair, light, medium, dark, lalala, då kan man ganska enkelt hitta sin grej. Men jag tycker att de här var lite, de var väldigt ljusa. Så om du är väldigt, väldigt ljus, jag kan inte prata för de mörkare då. Då tror jag verkligen att du kommer tycka om färgvalet. Jag passar också på att swatcha med idag. Jag kommer swatcha den som är mer gul och mer, vad ska man säga, mörkare. Det är F6.5. Men som ni ser nu, nu spillde jag foundation på mina byxor. Men som ni ser så är de här väldigt lika, förutom att den F1 då, som är neutral ljus. Det här är alltså F1. F6.5, det är inte så stor skillnad på dem. Men jag kommer använda den här kanske lite utav den andra. Jag blandar nog lite på min hand tror jag. Och vad irriterad jag blir nu. Jag hade bytt om till mina jobbkläder och nu så la jag foundation på brallorna. Och du vet, svarta brallor liksom. Hur fan ska jag få bort pale ass foundation fläckar liksom.
Hur som helst, man ska inte tjabbla om det nu, så kommer jag att applicera den här. Och mitt favoritsätt att applicera den har faktiskt varit med borste. Som ni vet har jag blivit väldigt mycket mer fan av att använda borste. Och jag har tyckt om en ifrån Real Techniques jättemycket som tyvärr är i tvätten. För att jag har tvättat mina borstar, alla mina borstar i två omgångar. Och let's just say, jag har en jävla massa borstar. Men jag tänkte att jag skulle använda någonting sånt här idag. Det här är min Smashbox Sheer Foundation. Den här kanonbra, den är fluffig och så, men man kan måla på bra. Men jag ska börja veta på strobe creamen, låta den sjunka in lite grann. Och sen så återkommer vi. En full recension, det ger jag, eller snarare det jag har glömt att säga, det ger jag i slutet utav videon när jag kommer tillbaka med mitt wear test. Men jag kan också säga så här åt er, är ni oljiga så tror jag att ni kommer tycka om den här bättre än vad jag gör. Men jag tror att man kan få den att funka för de flesta hudtyper. Så kan vi säga, om ni inte pallar att titta mer. Men jag kör på nu och sen så kommer ni få se ett klipp när jag applicerar den här. Och sen så hörs vi lite senare. Så, nu har jag lagt foundation. Jag har pressat in den snarare än att dra, för att jag tycker som sagt att den här är lite torr. Så att jag tycker om att göra det. Jag har också en beauty sponge, det här är en från Real Techniques, som jag tycker om att bara gå över. Fördelen med den här foundationen är att den torkar ner själv, vilket också gör att den då behöver egentligen inte sättas så jättemycket. Men det kommer jag att göra ändå, för att jag ska som sagt jobba hela dagen, så jag vill att jag ska sitta. Men jag berättar mer om det när jag har gjort allt annat i ansiktet. Jag ska, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag ska göra lite närbild nu, den ser ni säkert i frame just nu. Men alltså, den ser bra ut, speciellt med en återfuktande primer under. Utan den återfuktande primern så ser det faktiskt inte speciellt bra ut på mitt ansikte. Så jag behöver någonting mer. Men ni, jag går och sätter på mig resten av sminket och så får vi se hur det blir. Så, nu har jag nästan lagt klart min bas, jag har bara inte lagt highlighter än och det gör jag i nästa video som jag ska spela in. Men jag har använt Nougat ifrån färgkollektion som shading. Jag har använt Marc Jacobs Omega Bronze, The Shade Derma Blend Puder, concealer har jag använt Anti-Age Rewind från Maybelline, bryn Anastasia Beverly Hills i Dark Brown och Soft Ochre Paint på locken då, för att jag ska sen ha ögonskugga. Ja just det, och Clinique Cheek Pop i färgen Ginger Pop. Så det har jag på ansiktet idag nu då. Och alltså min foundation ser bra ut. Det ser lite torr ut, men den ser bra ut. Den känns bra, den känns inte tung. Den är allmänt, jag känner mig fin. Däremot så är basen lite ljus. Och jag är lite chockad över hur ljusa de här är. Så att det är bra och det är dåligt. Jag har behövt gå upp antagligen ganska mycket till för att den ska matcha perfekt. Och det är inte så att det ser jätteroligt ut. Och nu har jag ju också högt idag. Men spontant så hade jag velat ha en lite mörkare. Och det är möjligt att jag kommer köpa en mörkare nästa gång jag beställer från Revolution. Hur som helst, jag har basen klar. Jag återkommer om ett tag. Kanske är det så att jag gör en check-in innan jag åker till jobbet eller på väg till jobbet. Och sen så kör jag check-in ikväll. Oavsett så får ni en check-in och fullständig recension ikväll. Men då kör vi vidare på dagen helt enkelt. Som ni ser har jag lite mer smink nu. Jag tänkte att jag skulle göra lite första check-in. Jag har haft på mig sminket nu i lite mer än 2 timmar redan. För att jag har filmat den här och lite annat. Så jag tänkte att jag skulle visa lite. Som ni ser har jag nu highlighter på. Här uppe på näsan är inte foundationens fel, det ser att det är en prick där. Och lite här under ögat. För att jag råkade fucka upp det lite när jag sminkade mig. Resten, men resten är i alla fall foundationen. Den ser jättefin ut, den känns väldigt bra. När allt annat smink är på så syns det inte att den är lite ljus. Om ni undrar var jag står så står jag nu i fönstret liksom, så att ni får dagsljus. Men den ser helt okej ut, ni ser att den är lite kakig och så. Men alltså det är en 10 punds foundation. Så än så länge känns det bra. Och den har alltid känts bra ungefär vid det här tidpunkten. Ni får höra mer under dagen. Jag ska faktiskt börja röra mig mot jobbet nu. Men jag kan inte filma någonting när jag är på jobbet. Jag är själv på jobbet i butiken. Och jag är själv i 7 timmar idag. Så att jag kommer inte, jag har liksom ingen möjlighet att gå ifrån och så. För att filma någon update, så jag kommer göra det så fort jag kommer hem från jobbet. Och sen beroende på om jag ska filma mer ikväll eller inte, så kanske det blir en check-in på kvällen också. Fan, jag känner mig baby idag. Jag matchar mina gardiner. Men då syns vi sen.
Nu har jag jobbat klart, klockan är nu 16:15 precis. Fredrik har precis kommit hämta mig från jobbet. Vi ska åka på bio, så därför så blir det ingen ordentlig check-in nu. Utan vi klockan, vilken tid ska vi gå på bio? 18. Och nu är klockan 16:15. Så det är 2 timmar till dess. Och sen är bion i 2 timmar. Så ni får en sista check-in helt enkelt. Men det som jag bara vill säga, jag tittar mig lite här, är det har hänt någonting idag som har aldrig hänt i hela mitt 25-åriga liv. Jag har olja på näsan. Jag vet inte om det syns i kameran, gör det älskling? Nej. Nej, men jag har i alla fall olja som fan på näsan. Eller gör det glänsa lite grann. Den har inte nödvändigtvis, vad ska man säga, den har inte nödvändigtvis alltså luckrat upp foundationen någonting. Men den är oljig i alla fall jättemycket. Så vi får väl se hur det ser ut. Annars så ser foundationen i alla fall ganska bra ut. Men ni får en sista recensionsbild och närbilden när jag kommer hem. Men det blir ju som sagt sjukt sent. Då har jag haft den på mig i 14 timmar nästan. När vi kommer hem. Så det blir bra tror jag. Så nu är jag hemma. Och jag tänkte att vi skulle utvärdera den här foundationen lite. Och jag börjar med att zooma in er. Och fokus. Det enda jag har att säga då, det här är alltså det sista orden. Jag vet att jag har precis ätit så jag kanske är lite slurplig runt munnen. Revolution Concealer och Define. Bättre foundation för 10 pund vet jag inte om man kan hitta eller talat. Det är en av de bästa foundationen för den billiga prislappen. Det är alltså lite drygt, vad är 10 pund älskling? 120 spänn eller? Ja, men typ 120 spänn. Under 120 skulle jag säga. Och den sitter jättefint. Men däremot så vet jag inte riktigt vad som händer med min näsa. För att alltså jag är oljig. Det har aldrig hänt innan i hela mitt liv. Kan jag få lite fokus? Jag har aldrig varit oljig på ett ställe i mitt ansikte hela mitt liv. Jag tror till och med att pannan är lite oljig. Men jag har jobbat hela dagen. Jag sminkade mig vid 6 i morse. Det är inte så konstigt att den är lite oljig. Jag ska zooma ut igen. Men överlag så tycker jag att den ser jättefin ut och jag känner väldigt fräsch. Säg att jag skulle åkt iväg nu typ, ja men, på partaj eller vad som. Då hade jag bara blottat av min näsa, lagt på lite puder och out we go. Så jag tycker om den här jättemycket. Så, vem passar den här till? Alla förutom om du är allra torrast eller allra oljigast. Och då menar jag super super oljig eller super super torr. Ingenting däremellan, eller alla däremellan snarare, funkar det kanonbra för. Så det är allting som jag har att säga om den här. Om ni vill ha några fler recensioner på speciella produkter, antingen som jag har handlat på senaste eller bara allmänna recensioner på saker ni vet att jag äger eller vill att jag ska köpa, let me know här nere. Glöm inte också bort att kommentera vad ni tycker om den här typen av formatet. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Ha en jättebra dag nu, hejdå!